Vi valde att flytta från Stockholm för att komma närmare vårt eget mission. Det finns inga distraktioner här på samma sätt. Det finns mycket mer tid. Tid att låta hjärtat få komma ikapp någon gång och känna efter vad man vill. Det gör att huvudet får vila och inspirationen till musik kommer till oss mycket enklare nu. Det här är den första låten som vi använder oss av naturens olika ljud och läten. Vi spelar in en sten som slås mot en tågräls och bankar på en gammal eka vi hittar ett skogsbryn in till vattnet. Och forsens brus ligger i bakgrunden i låten för att skapa en stor slags rymd. Inte flyttat så hade nog inte den här låten blivit av. It's already here. Can you feel me?